or her, or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. Välkommen tillbaka till avsnitt 5. Tror jag. Jag har spelat så jäkla många nu på rad så att jag har ingen koll längre. Men i förra avsnittet så började vi ta över Woodland Mansionet. Och det ska vi även fortsätta med idag. Men vi skulle behöva hitta lite kossor och döda så vi kan göra några böcker. Jag skulle nämligen vilja göra ett enchanting table. Även om det bara är ett helt vanligt utan några krimluxer. Så behöver vi lite läder. Jag kommer aldrig ihåg hur många böcker man behöver. Och nu gör jag det jag sa i början av serien, att jag inte skulle döda djuren precis runt omkring. Men jag lyckades ju döda de enda fåren som fanns här också. Så. Så det är väl egentligen skitsamma. Men här har vi lite mer får. Jag kommer som sagt aldrig ihåg om man behöver för att göra ett enchanting table. Böcker, diamant och obsidian tror jag. Har även fixat så att vi kan göra en portal till Nether. Faktiskt fixa 27 stycken obsidian. Så det har jag då alltså tänkt att vi ska göra idag. Jag tror jag ska bygga portalen här inne. Här inne har vi en bybo någonstans. Där. Ja, skit i så du kan ju dra någonstans. Men vi gör... Hur gör vi? Jag tror vi bygger den längs hela väggen här. Typ. Hej då. Men... Är vi förvirrade eller? Hur tänkte jag där då? Skit. Jag måste verkligen byta bort clear glass. Det buggar. Kolla bara menyn när man försöker bygga någonting. De hamnar åt helskott alltihop. Sjukt irriterande. Fult men fungerande. Däremot så har vi ingen. Vi har ingen. Flint and Steel heter det. Jag kan hoppas att vi har någon flint. Nej. Seriöst. Vad är oddsen att man inte har det? Men vi får väl börja med vårt enchanting table i alla fall. Jag kan inte fatta. Alltså, de flesta items i det här spelet hamnar ganska bra. Förutom
den här jäkla 20-gamesen. De hoppar lite som de vill faktiskt. Och har alltid gjort. Jag vet inte om det är någon ljud i videon. Jag har ingen ljud i lurarna i alla fall. Hoppas att det är ljud. Papper. Böcker. Skulle kunna göra av de här två också. När jag ändå är igång. Det räcker ändå ingenstans och spelar roll. Och nu är det så där mycket skit här igen. Vi ska ha med oss det där i alla fall dit bort. Två hinkar behöver vi inte ha med oss. Diamanterna ska vi bygga av innan vi drar. Ja, men nu kan vi ju göra, tror jag. Var tittar man ens? Nej. Som jag trodde. Så. Sen är bara frågan om vi ska ha det där någonstans. Där inne ser det bra ut. Kom igen. Och som ni såg, som sagt, jag hittade några till diamanter i alla fall. Det här är inte alls en bra plats. Inte ett dugg bra. Nej, vi skiter i det. Inte så jättemånga. Det var bara 6 stycken. Men 6 är bättre än 0. Jag kan inte bygga det jag ville bygga innan vi... Det finns ett hus här borta. Jag hade tänkt att vi skulle ha lite bättre armor innan vi fortsatte med det där. Men det gick så bra sist. Dock så mötte vi aldrig på Nisse Lasse som slänger saker omkring sig. Så frågan är hur det kommer gå. Har vi den där? Vi kan faktiskt göra två bokhyllor. Har vi inte material? Nej, det är klart. Vi chansar att springa ut i skogen en sväng. Och som ni märkte, det kom ett Pokémon Go-avsnitt igår också. Och som sagt, jag tänker försöka fortsätta med det där. Om det är någon dag det inte blir ett Pokémon Go-avsnitt så är det så det är, men... men jag ska försöka verkligen och få upp ett avsnitt varje dag. Det är ju faktiskt inte jättejobbigt. Och som sagt, jag går ändå ut på promenad varje dag, så spelar om. Vi kan faktiskt få på lite effektivitet på den där, så vi hämtar lite lapis. Det är jävla mörkt här borta. Det gillar vi inte. Vi slänger med lite. Sen är vi good to go raka vägen mot vårt lilla fort. Men vi har 4. Det innebär ju att vi kan göra ett par dojer i alla fall. 4 guld. Så vi fixar ett par dojer. Jag får mig att det var något annat vi skulle ha gjort. Men skit i det. Vi kanske kan enchanta dojorna på en gång. Alltså det här är jättejobbigt. Unbreaking. Vi kör en protection. Det är inte mycket att ha, men det är någonting. Och vi vill... Hallå? Ja, just.
Ja, vi kör på det också. Bättre än inget. Vi offrar lite levlar sådär. Jag har lite sharpness på den där. Resten är faktiskt bara skit. Ja. Vi kanske kan få på någonting på hjälmen om vi har tur för en liten unbreaking. Då håller vi lite längre. Så. Då är vi faktiskt klara för att pysa. Även lite enchantade. Men inte direkt så här jättenice. Men jag gjorde även en säng igår. Så att vi kan ta med oss en säng dit bort. Det är perfekt. Så. Dumpar av den boken. Vi gör den här och tänder eld på den där jäken på en gång när vi ändå håller på. Däremot så hoppar vi inte in i den utan bara fjötta på skiten. Så. Egentligen borde vi hoppa igenom och bara kolla vart vi hamnar. Kanske ett bra ställe. Och direkt så får vi börja vid Fortress. Fy fasen vad nice. Det gör vi bara för att få lite nya block. Så, okay. Egentligen skulle vi haft med oss lite Netherrack. Väldigt lätt att slå sönder när vi bygger in våra monster. Så, jag skiter det. Där får duga. Vad var det där för ljud? Ingen aning om en lagg. Jag vet att jag borde samla på ägg egentligen, men ja. Det är faktiskt typ bästa farmen att ha. Äggfarm, eller ja. Jo, det är ju en äggfarm. Så man kan få massa kycklingar. Det här var ju mest tidskrävande. Jag undrar lite om någon kan svara på det kanske i kommentaren eller något. 20 cane som blir 4 höga. Händer det bara i träsk? Det är nog bara där jag har sett 4 höga sugar canes. Det är sånt jag funderar över ganska ofta. För den som undrar vad som rör sig i min stora hjärna ibland. Ja, så stor är den faktiskt inte. Jag är ganska... Oh shit. Ointelligent faktiskt. Men vi... Ja, så lämnade jag sängen. Suck. Och så har jag en massa... Nej, vi måste göra en kista. Har lite för mycket goodies på... Vad fan är det som låter? Som bordel. Men alltså kan vi plocka upp den där på en gång då? Var fasen kom du ifrån då? Jag är ganska grym på parkour här in game. Kan man inte tro alla gånger när man ser vad jag lyckas åstadkomma. Bort. Island vill vi inte springa omkring med det där skiten. Vi vill inte hälla på oss. Så där
bla bla bla, så nu kör vi. Mot andra våningen. Bättre kött kan vara bra, eller mat. Här blir man ju inte direkt mätt på. Men det är gratis mat, som om någon mat i det här spelet kostar. Hur var det vi sprang sist? Åh. Oh. Oh shit. Aj. Vart tog den där mattan vägen? Jag hade den på mig. Nej, men det här är ett jävla skelett också. Du var snabb på pickan. Åh. Slog vi nästan ihjäl vår kompis som vi inte skulle slå ihjäl. Finns någon mer jäkel här inne? Jag orkar inte hålla på och klättra runt. Här inne känns det som att det kommer vara någon. Här kommer Leffe. Aj, vad fan, kan inte behöva hoppa en jävla pucko. Tackar. Ah, sen ser de två här inne. Det var ju jävla fiffigt. Det här var dumt. Så. Rip day. Aj. Och inte glömma att tända upp. För då har vi en massa andra jäkla mobspawns här inne. Här är trappan upp till tredje våningen. Frågan är om vi ska upp dit på en gång när vi ändå är här. Det brukar inte vara så mycket på tredje våningen. Mer än skit. Eller kissekatt. Aha, gratis ull. Sen ska vi se, många gånger så brukar det finnas en spider spawner. Och det gjorde det. Man brukar inte vara så jävla intresserad av att attackera faktiskt. Jag vet inte. De är lite flummiga. Argsint spindel. Det blir skit det där. Det blir skitbra. Tredje våningen klar. Eftersom att det inte finns någon mer här uppe. Ber om ursäkt till telefonen. Den ringer alltid. Känns det som. Men vi fortsätter vår resa. Nu gör jag mycket som man verkligen inte ska. Som att bara springa in i alla rum. Men där inne tror jag att det där jävla idioten är. Som vi inte borde bråka med. Det är han tror jag. Får se nu. De ser ut så. Nej, vi börjar med att springa här. Full rulla. Åh, den creeper där uppe. Och hur ska vi komma åt det här puckot då?
Kan han gå i trappor? Nej, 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 nej. Jaha, det där gick ju tydligen bra det också. Man måste bara älska det här spelet ibland. Skitsnäckt. Tycker jag så jävla roligt att paja de här husen. De är ju så vanliga liksom. Lite goodies. Power 3 till en pilbåge. Det är perfekt. Vi tar med oss kistan. Den behövs alltid. Som sagt, det där rummet är lite skeptisk. Och alltså ibland kan man undra lite hur ni lyckas. Jag blir så jäkla osäker på om det är en sån där inne eller inte. Är det en sån, då är det liksom bara full attack. Jag skiter i vad du är för någonting. Han är en sån. Död. Det luktar jävligt mycket död. Och här tog det slut. Och de förföljer en ganska bra, de där små jävla. De är inte så skitlätt att träffa heller. Nej, det är inte jävla kul att de flyger genom väggar heller. Noob-jävel. Jag vet inte ens vad det är alla tre nu. Jag fick en sån där idol också, det är kul. Ja, inte. Så, skitbra. Springer vi vidare. Jag tror faktiskt vi har rensat hela allt nu. Lika bra kolla tidsmässigt. Ja. Tidsmässigt så är det timeout nu. För att det här hållet har vi väl fixat allt. Varför är kolsvart i det här rummet? Bra fråga. Fast någonstans så avslutade vi ju. Det är massa rum här. Och det här är sånt där skitrum där det kan kan börja spana monster lite överallt i det här rummet. Ja, nej, skitbra. Gör det så gör det. För nu är tiden bråttom. Men det känns som att vi har rensat de här rummen utan att ha gjort någonting annat med dem. Nu är vi nog klara. Då kollar om det här är någon secret. Nej. Men satfläsk.
Men då kan jag ju stolt säga att vi har tagit över hela. Nästa är ju då egentligen att börja få alla puckon till en och samma plats där vi kan förvara dem. Vart fasen är vårat lilla tillhåll? Men som sagt, det får vara allt för idag. Och vi har ju fått lite schysst armor, lite enchantade prylar. Och... ja, vi ses väl i nästa avsnitt. Vet faktiskt inte riktigt vad vi ska börja göra då. Men någonting spännande lär vi göra. För nu som sagt, det här är vårt. Så egentligen så kan vi börja flytta in här. Så vi kanske börjar slå ut lite väggar, få lite större, ha lite roligt. Vi gör helt enkelt så. Tack för att du tittade.